Därefter så är det dags att lägga till uppgifter, så jag väljer att klicka på ”uppgift” här, lägg till uppgift och ger uppgiften ett namn. Min plan här är att jag har flera stycken i organisationen som jag vill tilldela uppgifter. Jag kanske vill att några ska göra några videoklipp om Word. Jag vill att någon ska göra en serie videoklipp om Excel, och så vidare. Och Principen är så här, att man börjar med att ange ett uppgiftsnamn. Och för enkelhetens skull så döper jag det till Word. Jag anger ett förfallodatum. här. När ska den här uppgiften vara klar? Jo, jag vill att den ska vara klar den 27. Här, säger vi. Tilldela. Under den så tilldelar man antingen sig själv eller flera andra personer här genom att skriva namn eller e-post och är de påkopplade i organisationen så kommer du hitta dem här. För exemplet skull så lägger jag till den här. Jag väljer sen Lägg till uppgift. Och Om jag klickar på uppgiften så kommer jag åt lite ytterligare inställningar som jag kan styra över när det gäller just den här uppgiften. Och det här de här bucketsarna blir lite mer tydligare. Här så kan man lägga dem i att göra, påbörjat sent eller riskera att det inte blir klart. Jag väljer att lägga den här under påbörjat. Startdatum? Jo, är så säger att den ska börja den dagen och den ska sluta den här dagen. Här kan jag också lägga till en beskrivning som tydligare förklarar vad är det som den här personen ska göra kring det här. Jag gör en kort videokurs om Word. Här nere finns en checklista. Jag kan lägga till objekt här som gör att personen också kan checka av när saker och ting blir klara efter hand. I det här fallet så vill jag att min kollega ska göra tre stycken videoklipp. Ett om tabbar, ett om bildhanteringen och ett om sidhuvud. Och På det viset så är det bara att fortsätta lägga till fler objekt här på sin checklista. Jag valde tre stycken här, tabbar, bildhantering och sidhuvud. Här nere kan jag lägga till bifogade filer om jag vill det också och jag kan skriva kommentarer här som en snabb kommunikationskedja. Allt eftersom den här personen blir klar med de här grejerna så kan han eller hon checka av dem på det här viset. Jag kan bestämma förloppet här, som är påbörjad, pågående eller slutförd. Jag väljer pågående, prioritet, brådskande, viktigt, medium eller låg. Jag väljer viktigt i det här fallet. Och Här ute på en uppgift så finns det också etiketter, om du vill använda det. Här är det bara att klicka i etiketterna för att ge dem ett namn. Och För enkelhetens skull så ger de här bara två namn nu, prio 1 eller prio Och Vill man att en sån här etikett ska sticka ut hela tiden när man öppnar upp ett sånt här kort Så är det bara att klicka i den där, och så ser det ut på det viset. Jag klickar någonstans jämte här. Och Jag ska för exemplet skull lägga till en uppgift till. Jag väljer Lägg till uppgift, ge den ett namn Anger ett förfallodatum. Jag tilldelar. Och i exemplets skull så har jag bara mig själv att tilldela här, så jag väljer det. och Därefter så väljer jag Lägg till uppgift och kan även här då gå in och göra inställningar för just den här. Har man påbörjat den? Pågående? Vilken prioritet? När ska den starta? Och när ska den sluta? lägga till en beskrivning och lägga till en checklista. Och när jag är klar så klickar jag någonstans jämte här. På det viset så kan du bygga upp och tilldela uppgifter för olika personer i organisationen.